Özz Nujen skrev en krönika för ett tag sedan om hur han hotade en kvinna med grov misshandel. Jag satt på bussen som åkte genom Östermalm och pratade i vanlig ton med min mor. Vi pratar i telefon en gång per dag och det tar oftast bara 2 minuter. Vi pratar kurdiska med varandra, har alltid gjort och kommer alltid att göra. Men under samtalet så väste en dam i föraktfull ton: "Det här är Sverige och här pratar vi svenska." Jag vände mig mot damen i bussen, tittade på henne, samtidigt som jag sa "Ha en fin dag och puss puss" till min mor i telefon, på kurdiska såklart. När samtalet var över och jag la ner telefonen i fickan så väste jag tillbaka till damen i samma vassa föraktfulla ton och sa: "Silla tugget, håll breddsaxen, annars får du en tjotta blängare rakt mellan lysmaskarna så du får åka pling-plong-taxi till plåsterhuset, kärring." Kärring, Du skulle ha sett hennes min. För vissa av er så kanske den här Södermalmsslangen låter konstig, men det han säger här är i princip att han ska slå henne i ansiktet så hårt att hon kommer behöva besöka sjukhus. Och han säger det dessutom i en föraktfull och väsande ton. Och sen skryter han om det för hela Sverige. Expressen ger honom alltså en plattform så att han ska kunna uppmuntra andra invandrare till att hota kvinnor med stryk ifall de har en dålig attityd. Walla bror, du är en sån jävla feminist. Ja, han kallar sig feminist. Den aggressiva etnonationalisten som hotar kärringar på bussen är också en feminist. Sen inbillar han sig att han har förändrat hennes syn av invandrare till det bättre. Efter det här följer han upp med en lång raljering om hur Sverige genomsyras av strukturell rasism. Jag tror inte du gjorde saken bättre där. Det Özz gjorde här var att skådespela kaosblatte, eller så kallad respektblatte. Och som invandrare så hatar jag den här sortens invandrare. Kaosblattar är vandrande reklampelare för SD. När du med din föraktfulla ton hotade den här kvinnan över en småsak, tror du verkligen att du gav henne mindre lust att vilja kasta ut dig? Du bekräftade bara bilden av invandrare som slösinnade, aggressiva och oförmögna att hantera impulser. Negrerna fascineras av elden för att det är en ny uppfinning för dem och därför så tänder de eld på bilar hela tiden. Respektblattar skapar de negativa förutsättningarna där fördomar kan frodas. Om du som invandrare inte vill att folk ska vara rasister, sluta ge dem anledningar att bli rasister. Du gnäller om strukturell rasism samtidigt som du anstränger dig för att befästa negativa stereotyper om invandrare. Varför skulle folk inte bli påverkade av ditt dåliga beteende? Och det är inte det att kärringen var trevlig, för det var hon inte. Men Özz var ännu otrevligare, så det enda han lyckats bevisa här är att han har den känslomässiga mognaden av en 5-åring, vilket man egentligen borde förvänta sig från en människa som är så ointelligent att han hatar svensk nationalism, samtidigt som han är kurdisk nationalist. Och inte nog med det, han är etnonationalist till och med. Han brukar ofta beklaga sig över att kurderna inte har sitt eget land. I den här intervjun med Aftonbladet så säger han: "Vi kurder är ett folk på cirka 40 miljoner." Får jag bara fråga, hur definierar man kurd? För du verkar vilja definiera det utifrån etnicitet. Du verkar inte vilja definiera svenskar utifrån etnicitet. Det brukar ju kallas rasism. Och att man utesluter människor, för alla är ju svenskar. Om nationalism är rasism för dig, varför bryr du dig om Kurdistan till att börja med? Nationer är ju förlegade koncept ändå, eller hur? De leder ju bara till förtryck. Så kurderna behöver inte sitt eget land. Och inte palestinierna heller. Säg åt dem att lägga ner. För nationer är ju fascism. Så rösta på Miljöpartiet och kämpa för globalisering och mångkultur nere i Mellanöstern istället för ett fritt Kurdistan åt kurderna. Jag menar, tänk på hur det låter. Ett fritt Sverige åt svenskarna. Vem är det som brukar säga så? Jag bör kanske påpeka att jag faktiskt gillar kurder. Jag gillar att de är i princip de enda som har bekämpat Islamiska staten där nere, medan västvärlden inte gjorde ett skit långt innan Ryssland började bomba. Och jag gillar att de är en progressiv kraft nere i Mellanöstern, för det behövs. Jag har inget emot kurdiska nationalister eller nationalism. Jag bara hatar Özz Nujen. Och det är inte för att han är kurd. Det är för att han är en idiot. Nationalismen har inte bådat gott någonstans i världen. Och det kommer inte båda gott i framtiden heller. Och ändå så vill du ha en nationalstat för ditt folk baserat på etnisk grund.
många flyktingar med mig som jag har bott i Sverige i 32 år. Jag är svensk medborgare. Men jag flydde ju inte hit för att bli svensk. Jag flydde ju hit för att kunna fortsätta vara kurd. Det var ju därför jag flydde från Turkiet, förtrycket där. Annars hade jag kunnat lika gärna stanna till Turkiet och bara sagt, nej men jag avsäger mig det kurdiska och säga att jag är turk. Det är därför folk flyr, för att kunna fortsätta få vara sig själva. Du flydde till Sverige för att kunna vara kurdisk nationalist, men du vill inte att svenskar är nationalister. Så din nationalism är okej, men svenskarnas är ful? Du ska vara svensk, du ska vara stolt och du ska vara nationalist och så vidare. Det blir en sån här sak som att du kan älska ditt Sverige och samtidigt vara kritisk mot det. Absolut. Alltså, men det rimmar illa i den här tongången som kommer nu. Att man ska vara stolt, man ska vara tacksam och så vidare. Det är klart man ska vara tacksam. Det finns alla anledningar att vara tacksam över att både du och jag fick en fristad i det här landet. Det står inte i kontrast till någonting annat. Och man kan äta sina, vad det nu är man äter på sitt julbord, eller slippa och fira någon jul överhuvudtaget. Att vara tacksam betyder ju inte att du ska tvingas att vara tacksam. Absolut, det håller jag med om. Som det finns här. Men vad är du orolig för? Jag är orolig för nationalismen, för att jag har sett vad nationalism gör med folk. Varför ska du vara stolt över att vara kurd, men ingen ska vara stolt över att vara svensk? Jo, men jag sa ju precis att jag var stolt över att vara svensk. Jo, men du sa också att du kom hit för att du skulle kunna fortsätta att vara kurd. Exakt. Men jag flydde ju inte hit för att bli svensk. Jag flydde ju hit för att kunna fortsätta vara kurd. I den här debattartikeln så skriver han: kurderna är inte turkar, de är inte araber och de är inte perser. Lika lite som svenskarna är ryssar, tyskar eller finnar. Okej, varför säger du då att du är svensk? Så enligt dig är svenskar inte ryssar, tyskar eller finnar. Men däremot är svenskarna kurder, somalier och afghaner. Det är en väldigt genomtänkt världsbild du har där, Özz. Ja, vad är svenska värderingar? Det påminner väldigt mycket om kurdiska värderingar. Som påminner väldigt mycket om franska värderingar. Som påminner väldigt mycket om hinduiska värderingar och så vidare. Alltså, vad snackar vi om när vi snackar om värderingar? För att alla människor nästan har goda värderingar. Alltså vi pratar om, så här, vad är det? Alltså det måste vi hitta. Vad är svenska värderingar? Och som att det svenska skulle vara bättre än det andra. Den här tankebanan Nujen har om att det inte finns några svenska värderingar och att nationalism är det värsta som finns och att ingen ska behöva assimilera sig. Det är precis vad som har lett till sharia-poliser ute i förorterna. För alla kulturer är inte lika utvecklade och vissa människors kulturella identitet går ut på att förtrycka kvinnor och homosexuella. Så det är ett jävla skämt att han agerar upprörd av Kalla faktas avslöjande när det är precis människor som Özz Nujen som skyndat på den här utvecklingen genom att predika den här kulturrelativismen och sen kalla alla som protesterar och försöker påpeka problemen för rasister. Sharia-poliserna är resultatet av ditt Sverigehat och kulturvänsterskitsnack. I sin artikel om att misshandla kvinnor så använder Özz Nujen dessutom citattecken för att beskriva det svenska språket. Som att det egentligen inte är ett riktigt språk. Han skriver dessutom: när det gäller svenska språket så borde du tacka invandraren för att den ens vill och orkar lära sig ett så litet språk som svenskan egentligen är i den vida världen. Det här är ett typexempel på varför globalism är politikens svar till Down syndrome. I Sverige så är svenska det mest relevanta språket. Det globala perspektivet är helt efterblivet i det här sammanhanget. Det spelar ingen roll att andra länder inte talar svenska, för de länderna är inte Sverige. Och alla människor är inte rika kändisar som har råd att åka världen runt hela tiden. Måste jag verkligen förklara saker på dagisnivå för dig, kaosplatte? Ingen svensk ska vara tacksam för att invandrare kommer till landet som de har byggt upp och lär sig språket. Det är det absolut minsta man kan förvänta sig av en anständig människa. Man skulle inte kunna begära mindre av någon som vill ta del av ditt lands friheter, möjligheter och tillgångar som endast finns till för att dina förfäder slet hela sina liv. Det är intressant hur mycket han förminskar Sverige gång på gång. Özz Nujen försvarar samma sorts retorik om Sverige som i andra länder används för att förtrycka folkgrupper. Tänk om man pratade om kurder på samma sätt som man pratar om svenskar.
Kurderna har ingen kultur. Kurdhet är en illusion. Öppna era gränser. Alla som bor i Kurdistan är äkta kurder, oavsett ifall de kommer från Afrika, Asien eller Skandinavien. Det finns inget äkta kurdiskt, och Kurdistan är ett förtryckande koncept, för nationer leder bara till förtryck. Kurdisk nationalism är dåligt. Ingen flykting som bor i Kurdistan ska vara tacksam. Kurderna ska tacka svenskar som flyttat till deras land och orkar lära sig deras lilla, meningslösa, konstiga språk. Om Kurdistan hade samma invandringsproblem som Sverige så hade kurddemokraterna vunnit ganska snabbt. Hade ni gått med på massinvandring från helt annorlunda länder medan eliten pratar om att ni inte har någon kultur, att era nationsgränser är rasism och att Kurdistan tillhör invandrarna? Hade ni gått med på att er regering importerar turkar och ger dem mindre lön så att företag lockas anställa dem istället för kurder? Hade ni gått med på att icke-kurder får gratis körkort och förtur i bostadskön medan kurdiska ungdomar sover i tält och källare på grund av bostadsbrist? Hade ni gått med på att er morsa kastas ut ur sitt hem för att fastighetsägaren vill göra plats för nyanlända turkar istället? Det är bara några frågor. Hade något land gått med på de här omständigheterna? Kurdistan är inte unikt. Fråga vilken invandrare som helst. För invandrare är ganska jävla bortskämda i det här landet. De är vana vid det här. Men ifall de verkligen skulle tänka efter så tror jag inte att de skulle vilja ha Sveriges invandringspolitik och den politiska retoriken här i sitt ursprungsland. Som den där gången PK-extremisten Alexandra Pascalidou blev tillfrågad om Grekland. Då lät hon som en Sverigedemokrat. Vi måste förändra hela grunden. Vårt Sverige går bra, men alla pratar om att det går dåligt. Ja. Det går dåligt för väldigt många människor. Där får vi bryta den här diskussionen. Vi får gärna fortsätta senare, men nu var det slut härifrån. Det går bra för hela Sverige, säger han. Arbetslösheten sjunker, säger han. Ja, fast inte för invandrare. Så jag vet inte varför du tycker det är jättebra. Brottsligheten sjunker, säger han. Trots att morden ökar, sexbrott ökar, samtidigt som anmälningsbenägenheten har gått ner. Så de godhetspundande vänsterfjollorna kan inte dra den ursäkten. Och skottlossningar mellan kriminella gäng ökar. Det är alltså invandrare och kvinnor som växer som offer. Och du kallar dig själv för feminist och antirasist. Så återigen, varför definierar du detta som framgång? Ekonomin går bra, säger Nujen. Vi har aldrig varit så rika som nu i Sverige. Okej, för det första. Dels har regeringen fått kritik från Riksrevisionen för att ljuga om hur det ser ut med ekonomin. Och detta gäller en längre period. Både Alliansen och de rödgröna har varit alldeles för optimistiska i sina prognoser. Vilket är en långgående trend bland politiker allmänt. Och dels så går Sveriges ekonomi i princip runt på lån. Svenska banker beskrevs av riksbankschefen som bolånebanker. Dåliga ekonomiska beslut märks inte alltid av direkt. Det kan faktiskt ta väldigt lång tid innan verkligheten sätter in. Och det verkar som att Sveriges ekonomi är ohållbar. Med andra ord, det går inte bra för Sverige bara för att socialtjänsten delar ut iPhones till somalier. Och sen kan man ju undra, ifall Sveriges ekonomi nu är så stark, hur kommer det sig att staten måste höja skatter och skära i välfärden för att kunna ha råd med invandringen? Och om Sverige nu är så rikt, hur kommer det sig att våldtäktsoffer blir nekade vård på grund av resursbrist? För att staten vill prioritera traumatiserade nyanlända istället. Hur kommer det sig att det finns platser i Sverige där endast ett fåtal poliser får vaka över flera kommuner? Och att polisen inte kan verkställa utvisningar för att de saknar pengar. Jag är så trött på de här överklasskomikerna som Betnér och Nujen som livnär sig på att snacka överoptimistiskt skit för en övre medelklass som dessutom är skyddad från politikernas dåliga beslut. När ska komiker lära sig att de bara borde hålla käften om politik? Du är bra på triviala observationer om småsaker som får folk att fnissa. Du är inte bra på komplicerade ämnen som kräver djupare eftertanke som ekonomi och politik. Så håll käften! Jag fattar inte varför media ens bjuder in den här jävla nollan som politisk expert när han bara är känd för att få folk att skratta. Özz skriver: detta är ju helt klart tydliga bevis på systemkollaps i Sverige.
Eller? Ja du, det råder akut platsbrist över sjukhus i hela landet. 1 av 10 patienter vårdas på ett sätt som hotar deras hälsa och flera människor har dött enbart på grund av platsbrist. Återigen, varför definierar du detta som framgång? Jag ska försöka besvara den frågan. Det stämmer att Özz Nujen är brun. Men han befinner sig väldigt långt ifrån den verklighet som vanliga svenska medborgare upplever. Han är inte på något sätt utanför eller marginaliserad. Han är ett rikt överklassvin som har råd med falsk optimism. Och precis som Magnus Bettner så häver han ur sig dum skit utan någon faktakoll. För det är vad media belönar. Han säljer Sverigebilden som företagen tjänar på. Vanliga människor har inte råd att vara toleranta eller optimistiska, för de har problem. Och deras barn kommer få ännu större problem när de växer upp med ännu mer urholkade sociala skyddsnät. Pension kommer vara ett föråldrat ord i framtidens Sverige som folket har glömt bort. Och pensionärer i Sverige idag har verkligen ingen anledning att vara optimister. Så när en 90-årig man tog livet av sig för att han hade så konstant ont i kroppen och kommunen vägrade hjälpa till med stöd och välfärd, så skulle alltså Özz Nujen definiera honom som ett gnälligt, otacksamt SD-troll som inte har någon rätt att kalla sig en vän av Sverige. Den här artikeln osar bara klassförakt. Han beskriver hur vanliga människor som är oroliga, som tycker att Sverige är på väg åt fel håll, de ska bara hålla käften. För de är gnällspikar och SD-troll som bara snackar skit om Sverige. Och det borde de inte göra, för det går jättebra för Sverige. Sen skriver han: på Norra Brunn så åt folk lammrack och lax och några åt vegetariskt och alla njöt de av varandras sällskap. Blickar utbyttes, det skålades, leenden spreds och livet levdes som liv bör levas, med varandra och andra. Det var positivt, det var löftesrikt och samtidigt var det tydligen flyktingkris. För oss. Inte kris för flyktingen som flyr för sitt liv, utan vår kris här inne i värmen. Jag var i hög form och mina kollegor likaså. Vi skämtade om bröllopsplaner, teater, svenska språket och dess skönhet och konstigheter. Publiken hade verkligen kul. De skrattade högt och hjärtligt. Applåderna duggade tätt och de fick verkligen valuta för sina pengar. Och ändå hade jag varit orolig. Rädd för att vara dålig, att ingen skulle skratta. Varför? Jo, även jag hade låtit mig påverkas av gnällspikarna, av de missunnsamma rasisttrollen. Men precis som Sverige så var jag ju och är fortfarande väldigt bra på det jag gör. Med denna vetskap och lättat hjärta så lämnade jag solet på Norra Brunn och mötte den gnistrande januarinatten. Drog ett djupt andetag. Det var friskt och det gjorde gott. Samtidigt som jag gick mot bilen kände jag att 2017 kommer att bli ytterligare ett fantastiskt år, både för mig och för vårt Sverige. Det här jävla kräket skryter om hur bra hans liv är, samtidigt som folk dör på sjukhus för att det inte finns tillräckligt med plats. Folk tar livet av sig för att psykvården inte har nog med resurser. Folk blir våldtagna och ser sin förövare komma undan med 1 års fängelse och ingen utvisning. Arbetare i förorten får sina bilar uppeldade så att de inte kan åka till jobbet. Deras barn blir ihjälskjutna i kriminella konflikter. Medan det här överklassvinet tror att alla har råd att äta lax på restaurang och skratta åt hur fantastiskt deras liv är. Det är ganska tydligt att pengarna stängde av hans empati. På tal om empati, kommer ni ihåg den här gången Özz Nujen hånade en människa som är sjukskriven bara för att han ogillar hans åsikter? Nujen beklagar sig över nättroll samtidigt som han hånar en människa för deras sjukdom. Du kunde inte komma med kritik mot hans karaktär eller åsikter och därför bara petade du i öppna sår istället. 0 talang, 0 ansträngning. Vilken patetisk nolla som helst kan sjunka så lågt. Det krävs ingen direkt kompetens där. Sen hånade han Åkesson ännu mer för sjukskrivningen när han skulle få vara med på Skavlan. Budskapet i den här sönderpundade skitartikeln var att Sveriges 3:e största parti inte ska få vara med i media för att det normaliserar rasism.
Okej, men att du normaliserar olaga hot och grov misshandel i media, det är helt okej. Det är inte så att det uppmuntrar till dåligt beteende eller dåliga tankar. Nej då. Han försökte även ge könsnazisterna i Feministiskt initiativ makt i riksdagen. Partiet som tycker att porr leder till våldtäkt och att Paolo Robertos skämt leder till våldtäkt. Samtidigt som de håller käften om utländsk importerad hederskultur. De förtjänar ju verkligen mer makt och inflytande i samhället, för de har ju koll på vad som räknas som problem och hur man löser dem. Titta på den här genuspyramiden. Sexistiska skämt leder till våldtäkt. Sluta skämta så försvinner våldtäkt. Väldigt genomtänkt. Jag kan inte ens beskriva ironin i att en människa som har blivit känd på humor ger bort sina pengar till ett gäng batikhäxor som tror att humor leder till våldtäkt. I kommunist-Sverige så tillåter bara Gudrun feministiskt medveten stand-up. I en intervju med CK-tidningen så tog de upp att SD är överrepresenterade bland LOs medlemmar och Özz tycker att det är fackets fel för att man inte har läxat upp medlemmarna. Ja, för arbetarklassen är ju idioter. De vet inte sitt eget bästa. Men du som rik komiker, bosatt i de vitaste delarna av Stockholm, du gör det. Sen går han vidare med att säga att det är skitsnack att Sverige är ett generöst flyktingland. Det här var alltså 2014 och även då var Sverige ett generöst flyktingland. Det mest generösa i Europa. Men det räcker inte för Özz som vill ta emot flera miljoner. När han fick frågan vad skulle du ge för ett självständigt Kurdistan så svarade Özz mitt liv. Jag tror jag skulle föredra om du gjorde det istället för att åka runt i Sverige och snacka om att svenskar är dumma rasister. Jag menar, det finns ju ett peshmerge man kan gå med i ifall man nu verkligen känner så som du gör. Men det är väldigt lätt att snacka, eller hur? Du har till exempel kritiserat Sverige för att inte vara tillräckligt generösa, men själv har du aldrig tagit emot en flykting i ditt eget hem. Du har ju råd med det, minst sagt. Så varför tar inte du emot ett gäng ensamkommande flyktingbarn och lämnar dem ensamma med din flickvän? När Özz fick frågan, vad är det med dig som gör att folk blir så upprörda? Så svarade Özz, jag säger sanningar, beska sanningar för vissa, om hyckleriet i Sverige. Jag tror det som provocerar folk är att du tror att du är en sanningssägare när du egentligen bara är en otacksam husplatte som sparkar in öppna dörrar. Att vara emot svensk nationalism i ett land där man nästan har förbjudit svenska flaggan är inte direkt en utmaning. Du vet precis vad du ska säga för att den vita vänsteradeln ska acceptera dig som deras lilla husplatte och ditt ord är inte värt ett skit. Jag tror att det kanske är det som provocerar folk. Men vad vet jag?